Nej, jag är nog först idag. Och det är bra. Då kan jag knata på ner till tornet rätt så bra då. Sist vi var här var det en jävla dimma, men det är lite blåsigt idag, vilket gör att ja, jag tror inte det blir någon dimma. Jag har sisådär bra vind. Den blåser snett, så djur från vänster kan vi nog inte räkna med. Hur som haver, klockan är strax efter 6. Och vi är mitt inne i september. Vi letar efter en bock eller en dovhjort. Ketchups. Då har jag kommit upp. Det är en av de bättre grejer jag gjort, att ställa ton här faktiskt. Dels för säkerhetens skull och ja, det är skönt att ha någonting att komma till, sitta i och ja, bra stöd, hela den här biten. Jag ska ta och testa den här nu. Liten fin grej från Jaktkit återigen. En avståndsmätare som mäter, den här modellen mäter upp till 600 meter, vilket passar perfekt här ute på Hulta. Jag tycker det är bra att hålla koll på avståndet, för det är så väldigt svårt på sådana här stora öppna ytor att uppskatta det. Ofta så har man fel. Om man ska kolla däråt nu så kan jag bara löst räknat säga att det är 150 meter. ...50 meter fel. Så ja, antingen är det jag som är usel eller så är den här bara jäkligt bra. Det är bra att mäta lite punkter. Ja, som sagt var, extra kul med en räv och en liten valp, och skottet tog perfekt rakt här, precis där jag har tänkt att det ska ta det. Och det är ju en bit, vi ska kolla avståndet bara för skojs skull i och med att jag har avståndsmätaren.